Så, nu har vi kommit till första. Och det gick av att missa faktiskt den förra, men vi kanske ska låta det bli sådär att första dagen bara var det och nu är det andra dagen och så tar vi över halsen. Varför inte? Jag tror vi kanske gör så att vi delar upp det här lite grann. Första! Finalkategorin. Kategorin, precis det var det jag sökte. Och det är prisvärt. Här har vi då hittat öl som är sjukt bra, fantastiskt, fantastiskt bra, men ändå inte kostar särskilt mycket, utan man faktiskt kan köpa en hel back och servera hemma till julbordet och servera om man har släktingar och sånt, om de har antikroppar eller om man är inte är så rädd att bli smittad eller hur man gör. Men andra år kan man kanske köpa massa backar om man har en stor släkt. Och vi kommer till brons. Mysingen. Ja, du kanske ska säga pris... Ja, gränsen är 72 kronor per liter eller ungefär 24 kronor per 33 centiliters flaska i vår kategorisering av billigt. Mysingen Midvinterbrygd 2020. Och det här är då en mörk lager kan man säga, den är underjäst. Den är kraftigt kryddad och den innehåller allt möjligt. Om man tittar på innehållsförteckningen så är det alla de fyra säderslagen. Det är korn naturligtvis, men det är även vetekornmalt, vetemalt, havremalt, rågmalt. Det är liksom allt utom hirs. Och hirs gör man väl inte öl på. Yeah, det växer inte ens i Sverige. Men i skolan fick man lära sig att det fanns fem säderslag. Det finns säkert 100, det finns teff och sånt också. Men teff har jag aldrig provat. Sen är det fem sorters humle. Det är muskot, kummin, nejlika, vanilj, apelsinsäst och jäst. Och jag tycker det är en väldigt bra öl. Man känner ju att den är kryddad, den har också den här lite syrligheten som man ofta får av rågöl brukar få det. Den är kryddad, den är apelsiniga. Man kan tycka att den kanske är för skojig att ha till mat. Det är möjligt att om man dricker den här tre julveckor i rad varje dag till julmaten att man börjar längta efter någon lite mindre kryddad och smaksatt öl. Men åtminstone ett par juldagar ihop med julmaten tror jag man kan känna sig lycklig med den här. Men det häftiga med den här ölen tycker jag är att man får en öl som inte kostar alls mycket från ett litet bryggeri. Ja, det är ju hantverksprodukt till ett väldigt pris. Jag menar, jag har full förståelse att folk tar 40-50 kronor för 40-50 kronor för en hantverksprodukt, en öl från en hantverksbryggeri. Men det här är väldigt prisvärt får man säga. Brons i kategorin prisvärt, eller kategorin kallas också med ett annat namn, köp en hel back. Då har vi kommit till silver. Och då har vi... Har ni lilla kamraten här! Med bulldoggen på. Det är en klassiker ni alla har sett tusen gånger och ni känner igen dem från de somriga. Sleepy Bulldog-serien från Gotlands bryggeri. Ett av Sveriges äldsta existerande mikrobryggerier. En del räknar inte in dem för att de ägs av, de ingår ju i Spendrups-sfären, men de är inte en del riktigt av Spendrups-bryggerien då, men de är naturligtvis anknutna via samma sfär och familjetillhörighet. Väldigt tidiga med att göra intressanta specialöl innan det fanns massa andra små hantverksmikrobryggerier med, det fanns inte en enda hipster när de drog igång. Ingen hade börjat odla skägg för att vara hipp. Då var det bara vi trista stofiler som hade glada stofiler. Men mossiga stofiler som hade skägg. Och den här är ju, man kan tycka att den inte är så julig. Man tänker ganska mycket på sommaren. Men den är lite mörkare, lite mer knäckig än de andra Sleepy Bulldoggarna i alla fall. Och den har en riktig väska. Den har ju mer väska än man brukar ha på julöl. Den här kom ju först kan man säga. Sen började alla stoppa utom europeisk humle även i andra julöl. Men den här var ju väldigt tidig att man liksom tänka tanken att man kan ha något med så mycket grapefrukt, så mycket väska på julbordet. Och det funkar ju jättebra till ål, jag menar som alternativ till väska droppar eller till, alltså det funkar till allting som är väldigt kladdigt och fett och sådär som man ofta har en hel del på julbordet. Men framförallt brukar jag ta den här efter julbordet. Jag har gått på restaurangjulbord, är riktigt mätt och här, där står och ätit i två timmar. Att då ta den här, det friskar upp och piggar upp silver i kategorin prisvärt eller köper hel back. Sleepy Bulldog och Winter Ale. Från Gotlands. Precis. Nu är vi spända på fortsättning, tror jag. Då är vi framme vid guld i kategorin prisvärt. Ding!
det äldsta ännu existerande svenska varumärket, om jag inte minns fel. Eller är det bara inom livsmedel? Jag tror faktiskt det är det äldsta överhuvudtaget. Carnegie Porter grundades redan på 1700-talet. Tanken var egentligen att man skulle exportera porter till utlandet, och flera länder konkurrerade med på den här jätteinvesteringen. Man gav mest positiva liksom, företagsstöd kan man säga utanför Göteborg, Göteborgstrakten. Sverige fick Carnegie, men det hette Lorentzka vid porterbryggeriet på den tiden. Sen det var en tysk-amerikan som drog igång. Och senare köptes det upp av någon svåger eller något när det blev ekonomi. Problemet, det blev Carnegie Porter, sockerbruk och porterbruk och en del annan verksamhet. Egentligen fick de ju inte brygga öl, för de tillhörde ju inte bryggarsocieteten eller bryggarskråt. Men det var en sån jäkla stor investering, så kungen gick in och förklarade att porter inte var öl, och då gällde ju inte ölreglerna. Porter var en helt egen dryck, och det kunde man försöka tillverka utan att tillhöra bryggarskråt. Jag tycker nog det är öl, men den är väldigt klassisk. Den har blivit utskälld genom åren när de har flyttat. Den var ju mycket, mycket bättre när den gjordes i Göteborg, säger gamla gubbar. Och sen, ja, halvgamla gubbar säger den var mycket bättre när den gjordes i Sundsvall, dit hör väl jag då. Och sen så här, ja, den var bättre när den görs i Stockholm, har en del sagt. Och nu görs den väl i Falkenberg, om man inte har flyttat den till Köpenhamn redan. Men det stora problemet var ju när man bytte gäst från övergäst till undergäst. Jag sparade årgång alltid innan. Har en massa gamla kvar i vinkylen. I och med att det blir annan gäst så här, kan man verkligen lagra den? Kanske kan man det. Det funkar några år i alla fall. Men fortfarande är den, alltså om man ser till sitt pris, så är den fortfarande otroligt bra. Det är mycket julöl för pengarna, mycket njutning. Och det är klassiken av allt att blanda mumma på. Det går inte att byta ut mumman mot något annat. För den här har den här sötman och rostade halten som man just behöver i en mumma. Jag tror det är just att andra porter inte är nog söta riktigt. Men det här har någon form av madeira-art, att redan innan man har lagrat den några år finns madeira-tonerna där. Men är den julöl? Alltså den heter ju inte... du får gå åt honom. Det heter ju inte julöl. Den heter ju bara Carnegie Porter. Den har ju alla år när man dricker den året om. Så den är lite så här, får man ha med den här i provningen. Ja, men i alla år har den ändå framförs. Den har varit med på julölsprovningarna som Pripps och Sedermera Carlsberg har haft i alla år. Och den har alltid sett som någonting som man köper särskilt mycket till julen då. Någonting som förknippas med jul. Men naturligtvis kan man dricka den året om. Vi är inte så kinkiga. Vi har i sig straffat ut ett gäng jättebra öl för att vi inte tyckte de haft nog mycket jul-vinterkoppling. Men Carnegie Porter tycker vi ändå har en nog julkoppling. Nästa år kanske vi blir ännu lite snällare. Men guld i kategorin prisvärd julöl. Köp hel back. Carnegie Porter från Carlsberg. Snurrar det? Jag måste bara... Snurrar det? Ja. Är du säker? Har du kollat? Då kommer vi till nästa kategori. Gunilla måste ladda en padda här till en av våra döttrar. Vi har bara en dotter, men en av våra barn. Nästa kategori. Julmatsöl. Och vi kommer först till brons. Från det stora landet på andra sidan havet, och då menar jag inte i första hand England, för jag tror också att det är tillverkad i USA. Denver, Colorado, precis. Men det är inte så mycket amerikansk stil. Det är en amerikan som försöker bli lite brittisk stil. Och dessutom är den uppkryddad. Ja, det låter lite knäppt. Men jag var lite tveksam därför. Men smakar man den har man svårt att stå emot. Det är en härlig bäska. Det är en härlig rostning. Det är en rik kryddighet. Det är mycket smak. Det är de här knäckiga tonerna man vill ha till jul. Den här funkar väldigt bra till julmat. Brons i klassen till julmaten. Hibernation Ale. Nu är det tråkigt att inte Gunilla får smaka den här. Men jag fortsätter. Du.
Var har vi den nu? Ja. Folk som har lyssnat har väl inte kunnat undgå helt att det här är en öl som jag är väldigt... Jag är väldigt svag för den. Lusse Lelle från Bräckeriet. Vi talar om en suröl med en massa saffran. Det låter ju helt galet. Men det var så roligt när den kom. För att jag tycker liksom jul ska vara tradition. Det ska inte vara för nyskapande. Men å andra sidan, man kan inte säga något annat än att saffran och saffransdeg är väldigt juligt. Och det här är en öl som inte bara smakar saffran, utan den smakar ju, den har mycket jästtoner. Så man kan tycka att den faktiskt smakar mer som saffransdegen luktar. Eller möjligen som en nybakad, alldeles ett pinfärsk saffransbulle. Sen finns en syra också. Det kräver att man gillar suröl, men om man tänker på, tänk vin eller cider eller någonting, fransk cider, när ni dricker den så kommer ni inte alls tycka att den är sur. Den är bara sur om man liksom tänker öl. Man ska tänka något annat egentligen, för det här är ju syrlig veteöl, är det för mig. Nej, det är både korn och vetemalt och råg. Socker, humle och mjölksyrebakterier, jäst och saffran. Jag tycker att det är sjukt välgjord. Först trodde jag bara när jag skrev för några år sedan att det här var den roligaste julölen i år. Så tänkte jag just rolig och i år. Jag trodde faktiskt inte den skulle hålla att vara en öl som man köpte varje år och faktiskt började ställa upp på julbordet. Men den är jättebra. Gravlax och den här, det är så gott ihop. Den är en riktigt bra, det här är ett bra alternativ till ett naturvin eller vitt vin eller en pilsner också för den delen i vissa sammanhang. Och nu kommer Gunilla, nu får du dricka, jag vet att du är glad att Hibernation Ale vann silver, för det är en av dina favoriter. Det är brons, att Hibernation Ale vann brons i matkategorin, så den får du sitta och smaka på här. Medan du är inte lika road av Lusse Lelle som vann silver, den är lite för sur för dig. Suröl är inte riktigt min grej. Fast du är en sån vindrickare. Ja, suröl känns som någonting för ölmördar eller suröl. Sur. Men det här... Nu vill jag ha en farfar. En farfar? Ska du inte... Guld i... Ja, lite så. Guld i kategorin till julmaten. Och här är faktiskt det enda idag där det inte är en guld, utan vi delar guldet mellan två stycken som bägge är fantastiskt bra, som bägge är lite likartade. Vi kunde inte låta någon försvinna, men vi kunde samtidigt inte liksom skjuta bort någon annan och ha både guld och silver för de här, utan de får helt enkelt dela guldplatsen. Och jag har ett glas, där har vi ett glas. Och vi befinner oss i Belgien. Och vi talar Nice Chef och Chimay. Chimay är också en sån här, är Chimay en julöl? Ja, från början togs det faktiskt fram som en julöl, så jag tycker den kan förräknas. Men det är ju lite orättvist, för om Rochefort 10 fick vara med så skulle den antagligen slå ut bägge dessa som jag tycker ännu. Men de är ju andra som Chimay 10 skulle jag aldrig dricka till maten, de skulle varit under granen. Medan det här är faktiskt till matenöl. Man kan tycka de är lite knäckiga, lite söka, lite, men de har bäskan. Och ändå, jag tycker till jul funkar de till mat. Till julmaten, när man ändå har ganska mycket söta toner i sillen. Man har kryddiga kryddpeppartoner. Man vill ha det lite mer knäckigt, juligt, svagdrickigt, sött, godisartat till jul. Men det är nog mycket bäska för att ändå funka. Var det kött i bägge glasen? Eller var det här det? Tror jag är näst chock. Ja, i bägge? Ja. Nej, jag kanske var jag som norpade din öl. Det var inte så snällt. Jag känner mig helt förvirrad här. Det här är i alla fall Nice Chef. Jag tror det var det i båda. I sånt fall är det här Chimay. I så fall förtjänar verkligen dela på medaljer. Det här är Chimay. Här är... Alltså, men de är ju väldigt... Eller det här också Chimay? Jag ser inte annat sätt än att... De är ganska snarlika i smakerna, får man säga. Här har vi den. Lite torrare, lite längre smak. Kanske ännu mer sammanhållen och lång smak. Kanske något spretigare. Men bägge är otroligt bra. Och man behöver inte ha båda samtidigt. Men det gör det ännu roligare, klart. Ett
glass i varje hand, det är perfekt. Ja, ni förstår vad jag funderar. Lite eldigare, lite mindre. Och sen lite heligare då. Gjord av trappister. Fantastiska öl. Och de här funkar till... Det räcker att säga... När det är munkar räcker det faktiskt att säga benediktiner, trappister, brigittiner. Det finns inga brigittiner längre. Jag är en enda i Uppsala. Men det är bara säger i USA. Jag tänker att alla lyssnare och tittare... Medan när man säger systrar, när det är nunnorna måste man alltid säga brigittiner och systrar. Jag tänkte att alla tittare kanske inte känner till att trappister är munkar. Ja, okej! Okay. Du tänkte vi har obildad publik. Jag tänkte så. Oj. En helt annan fråga. Mm. Är det här sådana ölsorter som kan ta slut, som är svåra att ta på? Nej, det här är ju sådana som finns på systemet. De här, det kanske är beställnings, det håller jag inte reda på i huvudet. Men det är nog massa systembutiken har dem på hyllan också. Om ni bara åker runt lite grann och letar eller beställer i god tid så ska de här inte vara svåra att få tag på. Jag trodde att små är någonting som kan ta slut, för att det är så populär. Ja, den är populär, men det är ju ändå en stor importör så jag tror inte det är något problem. Och Chimay är också väldigt stor. Vi har ju Västfleten som länge bara sålde vid klosterportet, precis. Och jag var en av de få som fick någorlunda ofta, för min god vän Per är ju gift med Karen, som också är en kär vän. Och hela hennes släkt bor ju nära bryggeriet, så de brukade komma med träbackar till Per. Han hade alltid källaren full av träbackar och Västfleten på den tiden, som det kostade 500 på Monks och på ett enda liten flaska, för de inte knappt fick tag på. Och då kom det ju då och då till oss, bland annat varje gång du låg på BB fick du ju 3 stycken. För att du skulle få igång mjölkproduktionen, för det anses Västfleten vara det bästa med. Men Västfleten är inte heller julöl. Ska vi gå till nästa kategori? Det gör vi. Ska vi bryta först? Du kan inte ha en kvart redan. Kan du det? Det kan jag ha gjort. Vi går och kolla. Vi har så att vi har här. Vi kanske ska ha en kategori per dag, och i så fall så kanske vi ska bryta. På någon sätt min... Vad är den på? Den är uppe i nästan 17 minuter. Vi bryter. Ja, vi bryter. Oj.